Det är så pass högt så att jag når... Aj! Ja. Gud, kan du... Det är så torr i hela krisen. Om inte annat så är ju det här tistelbeståndet ganska avskiljande. Jag är ganska mycket bränner. Så... Vad är vi nu någonstans helt enkelt? Vi är vid vatten nu. Nu är vi det är hit. Det är tillgången till det här området som ska vara hotad då. Om Ola skulle få uppföra sitt hus. Men vi kan väl se, kan man penetrera lite till? Kommer du med? Där kan man skymta vatten i sig. Men det är så att bevara möjlighet att ta sig hit som fredas. Ja. Den rätten att kunna ta sig hit har länsstyrelsen fredat då. Och där ser man, då kan man se upp till om det här så är det... Går det att bada där eller? Bakom det här grejen? Nej, här är ingen som badar. Nej. Nej, det finns inte badplats 300 meter åt det hållet. Borta vid skogen där. Finns det en annan användning ut? För människor som... Kan det finnas... Är det någon särskild växtlighet eller någonting... fågelliv eller att det är kanske någon bastsock? Nej, inte som man ska gå efter de liksom, skyddsvärda naturvärden som har ja, Norrtälje har gjort en stor inventering av alla skyddsvärda områden här. Eller här i trakten. Ja. Och det finns ingenting här. Det finns någon ekskog uppe på berget där borta och sen så finns det väl någon stoppteräng någonstans åt det hållet. Ja. Ungefär 2 kilometer. Okay. Det är det närmaste man kan komma. Men hit, här finns ju... Det här är väl ganska vanlig vass, så att säga. Det här är ingenting som... Ja. Nej, men det är inte någon särskild... Nej, det är ju inte speciellt... Och sen geggan här är väl inte heller någon... Ja, nej, det är inte speciellt kul att ha vass här. Nej. Och folk skulle vilja ha det i ordning här så försöker man ju ta ner vassen här. Men det är ingen som vill göra längre. Nej. Inte av de som bor här eller vill bygga här. Det är ingen av dem som kan... Har något intresse av att röja här längre. För... Nej. Så att snarare minskat möjligheten att komma hit nu. Ja. Ja, okej. Vi kanske inte kommer mycket längre då. Vi kommer ju inte fram till vattnet i alla fall. Nej. Det gör vi inte. Vi ska bli lite blöta. Nej, precis.